Varannandagsmarknaden fortsätter. Idag ska vi försöka bena ut världsläget och svensk ekonomi tillsammans med 2 verkliga experter. Välkomna till Börslunch. Elfte mars står i kalendern. Det är inte så farligt längre om man tittar i börskurvan. Minus 0,8%. Experterna som Ellen nämnde är ingen mindre än Annika Winst förstås. Och Joakim Paasikivi, mångårig militär, numera senior geopolitisk rådgivare ska jag säga också på Mannheimer Swartling. Och ny gäst för oss som pratar börs och aktier. Du är här för att prata konflikter. Men därför så vill jag göra stora invändningar mot benämningen expert just i det här sammanhanget. Ja. Men tack för att jag får komma. Har du någon börsspaning innan vi driver loss med försvar och geopolitik? Nej, men det är ändå att när ni pratar om här dagskurser, du pratar om minus 0,8%. För mig så går ju börserna uppåt om det inte är börskrasch eller världskrig. Är det världskrig? Nej, det är det inte. Definitivt inte än i alla fall. Nej. Glädjande. Annika, du ska också få prata om krigets ekonomiska inverkan förstås. Men vi fick en företagsundersökning från Riksbanken idag på morgonen. Vi fick svensk BNP igår. Din snabb sammanfattning av svensk ekonomi när vi går in i det här. BNP är lite sämre, men man ska titta på detaljerna. Det som ändå går framåt är hushållen som konsumerar. Och sen är det vissa vädereffekter. Det var bygg som gick svagt. Vi har haft en väldigt kall vinter. Då är det rimligt att man får det. Vi har också haft energipåverkan eftersom det har varit en kall vinter. Så att lite tillfälligheter, men allt annat lika ändå. Någon lite sämre än förväntat, men ändå svagt åt rätt håll. Härligt. Jag tänker att vi kan också ta lite nyheter på en gång. Rheinmetall faller trots rekordresultat. Bolagets försäljningsprognos kom in något lägre än analytikerna förutspått och även Saab backar på Stockholmsbörsen. Får jag bryta in där? Ja, absolut. Joakim, du är inte här som börsexpert, men eftersom du är man så kan du ju allt om allt. Ja, det är överraskande sant faktiskt. Ja. Har du någon reflektion på liksom försvarsaktier-segmentet? Ja, men alltså, det är ju kan vi säga lugnt en framtidsmarknad just nu och här har ju industrin och försvarsmakterna och politiken talat om vikten av att snabbt agera och göra det långsiktigt. Och här har industrin velat ha långsiktiga beställningar. De har ju börjat komma. Problemet är att det tar lång tid att bygga upp förmåga, kapacitet att bygga och det blir ganska långa väntetider. Och då vänder man sig till den som kan leverera snabbare men näst bäst. Så det är ju en lite besvärlig marknad. Samhällsekonomiskt är ju det en utmaning för det är ju risk att det blir dyrt då. Väldigt många länder ska skala upp snabbt samtidigt och vi hade ju också någon som sa köp och då är det ju en signal till de här bolagen att det finns en ganska bra marknad. Men sen ska man kanske komma ihåg att vi kommer inte riktigt klara att hålla den takten. Målet är ju nu 5% av BNP för länderna och det är ju det är en stor ökning. Så jag tror att det finns en risk att en del länder säger nej men vänta nu här, då blir det för mycket avtryck på vård, skola, omsorg. Alla har ju inte lika starka statsfinanser som Sverige. Frankrike till exempel. Och sen också, vi måste bygga upp en europeisk försvarsindustri ännu mer. Det är fortfarande för många bolag och vi köper fortfarande USA. Och det innebär ju också att det finns politiska risker med båda de här vägarna. Så att det är intressant. Tror du mer på europeiska försvarsbolag kontra amerikanska? Ja, så amerikanerna, det här kunde bli en uppsats, men amerikanerna vill ju att vi ska köpa amerikanskt och kommer med rätt starka påtryckningar samtidigt som de kräver att européerna ska ta hand om europeisk säkerhet, vilket kräver att vi har en egen försvarsindustri. Så här finns det ju ett motsatsförhållande också. Och den europeiska försvarsindustrin är till sin natur väldigt splittrad, alltså väldigt många små bolag, medan som amerikanska, där finns det ju 3-4 jättar. Så att men det där är knepigt och innan vi har fått en konsoliderad europeisk försvarsindustri eller marknad så blir det svårt att få leverans snabbt av europeisk försvarsmateriel. På svenska börsen så har vi sett till exempel Ovzon som har dragit stor nytta av drönarkrigsföringen och med sina satellitsystem. Tankar kring den typen av krigsföring? Ja, men alltså, skalbarheten är ju ett problem här. Vi har ju en oerhörd innovationskraft i Norden, i Sverige och i Europa. Men så fort det ska bli skalbart, men då säljer man till USA i väldigt stor utsträckning. Så att här måste vi sätta till klutar, pengar för att få bolagen att stanna i Europa, att vi ska kunna bygga upp det. Men sen
Alltså, drönare är ett jättebra och dåligt exempel. För det är ju det här kriget. Vad ska vi ha i nästa krig? Då måste vi ha drönare, men vi måste också ha motmedel mot drönare. Så att det är ju en utvecklingskurva som är oerhört viktig, där vi inte kan stirra oss blinda bara på nu måste alla göra drönare. Avslutningsvis i den här diskussionen, jag befarar ett stort statsfinansiellt slöseri när vi ska göra med pengar så snabbt. Jag var orolig över det. Ja, men risken är ju att det blir onödigt dyrt när man gör det så här. Och kanske också att man köper lite fel grejer. Det kan du bättre än jag. Men risken är ju när man har bråttom att man köper det som var gårdagens lösning. Och krig ser ju helt annorlunda ut idag. Drönarna tycks ju vara inaktuella inom ganska kort tid. Så även där sker ju utvecklingen mer eller mindre i realtid. Apropå köpa... Jag måste bara säga, nej, de kommer inte inaktuella, men det kommer andra saker också. Så bottenplattan höjs. Ja, och det är det jag menar. Det blir någon form av utveckling. Vi köper någonting som är bottenplattan, men vi behöver ha något komplement. Och det gör att utvecklingen hela tiden går framåt. Ja. Intressant. Svårt att förutspå vilken riktning det ska te sig, eller finns det någon... Men det man ser är ju ändå att vi har ju en historia i Sverige av att vi har försvarsindustri i Sverige. Och jag träffar ju de här bolagen och jag träffar ju också kringverksamheter. Och om man tar till exempel Linköpingsregionen, så där dras man ju nu som sockerbitar till det här. Så har kvinnor helt plötsligt börjat bli intresserade av att jobba för Saab. Det ville man inte tidigare. Men jag har ju också de andra bolagen som säger att de lär upp dem och sen kommer direkt Saab och plockar de här. Det är status att vara i den sortens industri idag. I det dåligt behöver det ju inte vara att andra bolag matar in kompetens, och då får vi fart på arbetsmarknaden. Ja, och sen är det är lite växtverk. Alltså ett jättebra exempel för en bra sak är Defense Hub i Linköping. De för samman sådana här startups eller sådana som nu börjar med behovsställare eller producenter eller myndigheter. Alltså att man kopplar ihop de här på ett sätt som vi inte har sett förut. Vi går vidare. Vi har några vanliga nyhetspunkter till, och en är Clas Ohlson apropå köp som rapporterat och steg 7% för att sedan mattas av på Stockholmsbörsen. Men återhämtningen är i alla fall från december raset. Martin Blomgren hos oss på EFN skriver en analys och säger att det här är svar på tal med rapporten. Vi pratade med vd Kristoffer Tonström tidigare och det lät så här. Men vi vill ju ha en stark fin balansräkning, vilket vi idag har. Vi har en nettokassa när vi stänger kvartalet på 2 miljarder. Och här försöker vi hela tiden jobba väldigt disciplinerat med vår kapitalallokering, där det handlar om att investera i nuvarande verksamhet, välvalda tillväxtinvesteringar, och sen handlar det såklart om att distribuera pengar till våra aktieägare. Och när det gäller förvärv så har vi gjort 3 förvärv nu de senaste 3 åren. Det är ett verktyg i vår verktygslåda, men så vi håller den dörren öppen, men det är inget som så att säga inräknat i planen framåt att vi måste göra det. Ja, Clas Ohlsons konsument verkar må ganska bra. Även Inditex konsument verkar må rätt bra. Stark rapport, slog förväntningarna, och Inditex äger då Zara och Massimo Dutti bland annat. Och handlas upp något på den rapporten. Din take på den svenska konsumenten just nu? Det är klokt att vara ödmjuk. Det är klart att människor påverkas av det som händer i vår omvärld. Och här skulle jag väl säga att risken för inflation kanske är det största. Och det har vi ju hyfsat i närminnet, att det var besvärligt när vi hade hög inflation. Och vi kanske kan komma tillbaka till det. Men först skulle jag vilja säga att hushållen är ju på en mycket bättre plats. Till exempel när tullarna implementerades. Sen dess har man byggt upp ännu mer sparande, man har sett över sina skulder, vi har haft låg inflation och kommer förhoppningsvis ha det också. Då får du reallöneökningar, vi har en mycket expansiv budget i år. Så allt annat lika så är ju hushållen mer robusta, och jag tror också kanske lite mer luttrade. Man lärde sig förra året av att det är fram och tillbaks. Så att... Förhoppningsvis så har vi konsumenterna med oss, men det är klart att eskalerar det här, då finns det en risk att man backar. Finansministern skulle ju ha en presskonferens idag, och jag hoppas att hon inte reviderar ner prognosen allt för mycket, för det är alldeles för kort tid skulle jag vilja säga. Får jag bryta in med
spaning eller en åsikt som en fråga någonstans mitt emellan. Är det inte konstigt att ge prognoser i det här läget? Är det inte svårt åtminstone? Ja, och jag tror att man ska vara lite ödmjuk, för när man är mitt i händelserna så är det lätt att dra ut pilen i tangentens riktning, men det blir väldigt sällan så. Och du började med att säga att det var varannan dags börs eller vad du nu sa. Och det är ju så i det ekonomiska läget också, att det är lite farligt om man springer på det stämningsläget som är precis nu. Det kan ju faktiskt vara annorlunda i eftermiddag när vi En kommentar i min bransch är ju det Eisenhower-citat från andra världskriget som var alltså, plans are nothing, planning is everything. Alltså man måste ha någon planering, men man vet att den kommer inte hålla. Man måste ha beredskap för att planera om. Men det är det jag menar med att hushållen är mycket mer robusta idag. Vi har ju också starka offentliga finanser. Vi har möjlighet, bättre än de flesta andra länder, att göra någonting om läget skulle bli sämre. Och jag tycker också att företagen är mer robusta idag. Man har ju egentligen ända sedan pandemin varit lite på tå för att det händer saker i världen hela tiden som gör att man behöver ha koll på sin balansräkning, likviditet och så vidare. Och det är ju bra förutsättningar. Men dåligt för konsumtionen om man är för försiktig kanske. Men... Fast de har ju börjat konsumera. Det är inte bra om man backar nu, utan nu skulle man behöva att det här fortsätter. Men vi hörde ju rapporterna här. Det är ju typiskt konsumentbolag. I lågprissegmentet dock. Men jag vill inte stanna för länge. Huvudsteken i programmet är ju någon slags krigsorosbedömning, vilket kommer att påverka konsumenten om det blir långdraget och allvarligt. Min känsla igår när börsen var upp och oljepriset var ner var att man reagerade väldigt kraftigt på ganska otydliga uttalanden från Donald Trump om att konflikten kanske skulle vara över snart. Det känns som att det inte finns en väldigt tydligt kommunicerad plan. Men jag är ju en amatör och du är ju proffs. Nej, jag tror att det stämmer helt. Jag tror att de överraskas ständigt i Washington av vad som händer. Och nu den senaste intervjun med Donald Trump, ett litet klipp som jag såg, det var att han hade pratat med Steve och Jared och Pete och sen Marco också och några andra, och de hade sagt att Iran skulle anfalla. Om det var grunden till att man gick till krig från amerikansk sida, då är det lite skakigt. Alltså mitt förtroende för den amerikanska statsledningen när det gäller att ha en väl utarbetad strategi, den är ganska låg. Dessutom så har vi ju 2 stycken anfallare. Det är ju Israel och USA som redan från början har lite olika krigsmål och de är divergerande. Så att här finns det ju också slitningar mellan israeler som verkligen ser till hot i närområdet och Trump och hans administration som ser Iran som ett mer ska vi säga, besvär i Mellersta Östern och för oljan. Och sen lägger man på lite annat till det. Så att det blir knepigt att hålla ihop det här. Och här obekräftade med medieuppgifter säger att man har ju pratat rätt högljutt till varandra också när Israel har enligt uppgift bombat energianläggningar till exempel. Tidsperspektiv blir ju väldigt viktigt om man ska ta de ekonomiska konsekvenserna. Och jag brukar säga att om det här pågår några veckor och vi har andan i halsen var och varannan dag och sen lugnar det ner sig lite, då tror jag det blir mer eller mindre en blipp i kurvan om man tittar tillbaka på det historiskt. Men blir det mer varaktigt, ja men då är ju inflationen det som är risken. Och om vi får högre priser, ja men då kommer det in till företag och hushåll och så får man den här sämre konjunkturen helt enkelt. Och här har väl förstås Trumps och hans administrations ambition varit att det skulle vara ett kort krig. Men han har ju satt bollar i rullning som är väldigt svåra att styra. Och historien har ju visat sig att det är väldigt sällan som man går in och gör någonting och så går man ut och så är det klart. Utan här, det är ju en osäkerhet helt enkelt hur det ska hanteras. Visst, och dessutom så är det ju effekter som, hur påverkar Iran Ryssland, hur påverkar Ryssland kriget då i Ukraina? Ja, nu släpper USA en del sanktioner på rysk olja, så Indien får köpa det. Det blir tillskott i den ryska statskassan. Det finns ett dåligt drönarförsvar i Mellersta Östern och USA. Det betyder att ukrainska experter och en delegation nu är där. Och det finns då både stöd och exportmöjligheter för Ukraina. Så att, det är många saker som rör sig, samtidigt som det var ju 80% av den iranska oljan köpte Kina. Så det blir ju globala effekter direkt. Och så får vi se nu. Trump har ju sagt att Iran inte får minera Hormuzsundet. Ja, men det var väl en no-brainer, va? Får vi se om Iran lyckas göra det. De har gjort det under tidigare krig. Och
uppgifter som då säger att Ryssland delar underrättelseinformation med Iran. Och här säger man från den amerikanska administrationen, ja, Steve Witkoff har pratat med Putin och Putin lovar att han inte gör det. Ja, jag lämnar kommentarer därhän. Men då blir ju slutsatsen, det här är stökigt, det här kan pågå länge. Det finns en betydande risk för det. Ja, visst. Alltså, samtidigt som den frekvensen av iranska drönare och robotattacker har nedgått med mellan 85% och 93% beroende på var man tittar. Så att den iranska förmågan att genomföra den typen av attacker som de gjorde under första dygnet, ja, men den finns ju inte. Men förmågan att långsiktigt störa fartygstrafik, det vet vi inte tillräckligt mycket om. Men sen är det också andra effekter. Alltså vad kommer Hezbollah göra i Libanon när Israel har gått in där? De får inte längre stöd från Iran på det sättet. Och Houthis i Jemen, återgår det till att bara vara ett klankrig i Jemen, eller är det då en iransk proxy som har möjlighet att slå mot sjöfarten? Men om man tänker ut ett ekonomiskt perspektiv så finns det ju också många som är på andra sidan som är väldigt angelägna om att man inte ska hamna i den situationen. Verkligen. Det vill säga om vi tar USA, de har mellanårsval. De kommer vilja göra vad de kan för att inte du ska få inflation där och konjunktureffekter. MAGA-väljarna röstade ju fram Trump för att få ner inflationen. Och fred. Ja, men precis som ni nämnde också då, både Kina och Indien är ju länder som är beroende av att energin funkar. Att det kommer ju vara stora ekonomiska påtryckningar och nu ser vi att man ska få ut lite mer oljereserver i systemet. Det som är oroande för ett europeiskt perspektiv är att gaslagren är låga. Europa är mer beroende av gas och gaslagren brukar vara låga efter vintern för då har man ju använt det, men de är ovanligt låga. Och LNG-produktionen avstannar. Ja, så att någonstans så finns det ju en risk att Tyskland som precis har fått näsan ovanför vattenytan då blir tilltryckta igen. Och då blir ju det konjunktureffekter som påverkar även Sverige. Men om igen, jag tror man ska vara lite försiktig med att dra ut pilen i tangentens riktning. Det kommer finnas många aktörer som är liksom på den andra sidan att lugna ner det. Vi vill inte ha en kris i världsekonomin. Vi vill inte ha hög inflation. Det har vi ju sett nu också med amerikanska uttalanden. Lindsey Graham till exempel, som ju alltid har kraftiga uttalanden som säger att saudierna är dåliga allierade som inte hjälper till. Och saudierna säger att det var inte riktigt vi som startar det här kriget. Va? Britterna kör ner en luftförsvarsjagare, försvarar sina intressen. Frankrike skyddar sina allierade, Libanon. Det finns ett stort internationellt intresse och Gulfstaterna är också intresserade av att försvara sig. Men det är ju få som har rusat till att hjälpa USA med angreppen mot Iran. Så att här är ju också en dynamik där man avvaktar från många Gulfstater och ser liksom, men hur ska vi göra för att det här inte ska gå överstyr. Väldigt intressant. Vi ser oljepriserna. Vi såg en bild på Hormuzsundet som förstås är kraftigt begränsat eller stoppat. Jag vill också nämna att Maersks vd säger att notan för de stigande fraktkostnaderna till följd av högre oljepriser kommer i slutändan att tas av konsumenterna. Vincent Clerc heter fraktbolagets vd. Och det är väl inflationsrisken i ett nötskal. Men man kan ju också titta på de här graferna och så man drar pilen tillbaka i tangentens riktning. Så ja, det är någonstans 24 som vi var på de här nivåerna. När man bara säger hur mycket det har gått upp och man kommer från en låg nivå, då låter det ju verkligen illavarslande. Men man behöver inte gå jättelångt tillbaka. Så samma sak är ju med gaspriserna. Men om det här biter sig fast, då har du ju dels de direkta effekterna. Det här går ju rakt in. Hushållen får direkt dyrare att tanka. Det kan också vara dyrare med energi och el. Det behöver vi inte lika mycket när det är varmt, men vi har ju ändå en viss användning. Men sen har man ju också de indirekta effekterna. Och ett är ju fraktkostnaderna. Det såg vi ju när det var stopp tidigare, när vi hade pandemin. Hur svårt det är att få de här tanken att komma på rätt ställe och vad det kostar. Det blir följdeffekter in i företagen och det blir ju då också konsekvenser för hushållen sen där det blir prisökningar. Så man behöver lägga på både inflationsrisken från högre olja och gas och sen då de indirekta. Och någonstans brukar man säga att de är ungefär lika stora om det här är varaktigt. Och då får vi betydligt högre inflation. Sen har ju Sverige en väldigt låg inflation i utgångsläget. Ja, sjöfarten har ju påverkats tidigare också av Houthis som har skjutit mot fartyg, så mycket har gått runt Afrika. Så att men visst, det händer grejer. Och ur ett militärt perspektiv, Ukraina har fått mindre än hälften av så många luftvärnsrobotar, kvalificerade Patriot, som har skjutits nu under det här kriget, de första dagarna. Så det påverkar också europeisk förmåga. Hur många robotar finns det? Hur mycket finns det att köpa? Om man
Jag gillar de här två scenarierna. Jag tycker det är tydligt. En är risken för en långdragen och fortsatt bekymmersam konflikt. En är starka motkrafter som vill dämpa de ekonomiska effekterna. Om Donald Trump vill dra sig ur på ett snyggt sätt, om vi får en taco som vi är vana vid att få, hur skulle det kunna se ut? Att han säger att han vinner. Ja. Att de har made the best deal ever. Det behöver inte finnas i verkligheten. Det behöver bara, alltså, han är ju inte känd för att vara en fanbärare för sanningen. Så det räcker med att han på ett för honom och administrationen internt trovärdigt sätt. Sen kommer delar av magarörelsen tycka att det är jättebra att han är en fantastisk dealmaker som håller på med 5-dimensionsschack. Och så får vi se. Men effekterna av det här kommer ju kvarstå. Hemma i USA men också internationellt. Och framförallt det här att USA startar ett krig och kräver efter det att det ska finnas en koalition som sluter upp. Istället för att bygga koalitionen innan som de har gjort tidigare. Sånt kommer att ligga kvar också. Nu är ju det här ett börsprogram och jag tänker att marknaden har ju lärt sig Taco Trump och hur han fungerar. Och det är ju redan så nu. Så om han säger att han kommer att ha vunnit det här kriget, ja, då tror jag att vi får se börserna gå upp tills man känner att man ser någonting annat. Så att någonstans får man väl ändå säga, med tanke på hur mycket Trump-administrationen har stökat till det med olika utspel, allt ifrån tullar till det vi är idag, så har ju marknaden låtit honom och administrationen hållas väldigt mycket. Det är ganska små rörelser ändå som vi har sett i marknaden med tanke på hur allvarligt läget är i flera olika aspekter. Hur allvarligt tycker du att Riksbanken borde se på det? Det kommer ju ett räntebesked här 19 mars. Borde de ändra någonting? Ja, innan konflikten i Iran eskalerade så brukade jag säga att sannolikheten för en räntesänkning, eftersom vi hade så låg inflation, vi tänker ju ungefär 0,5% i Sverige över flera månader innevarande år, den var lika stor som att de skulle ligga still. Den räntesänkningen är borta med det här av flera skäl. Ett, vi får lite högre inflation på grund av det som händer och en del av det går rätt snabbt in om du tar till exempel bensin, livsmedel och så vidare, men då har du en fördröjningseffekt. Kronan är en fördröjningseffekt med ungefär 6-9 månader. Men även kronan har ju då blivit lite svagare. Då importerar du lite mer inflation. Och sen när det är ett sånt här osäkert läge, då är vi inte riktigt då man går ut och börjar göra saker. Om det inte är superakut så att du liksom snabbt ska ut med pengar, tänk klimatkatastrofen eller något sånt där. Utan då är det nästan bättre att avvakta. Och det är väl den signalen som centralbanken också skickar. Att då får man sitta still i båten. Mm. Kan vi nämna att vi får amerikansk CPI, KPI-data i eftermiddag, så inflationsfrågan förblir intressant. Kan jag pressa dig på liksom procentsannolikheter för olika utfall? Nej. Och där får jag luta mig tillbaka till tidig underrättelsetjänsten också. Alltså om man gör sannolikheter i procent, då blir det alltid mer kladdigt än att bara säga men det är sannolikt. Det finns en betydande risk för att det här blir ett krig som är svårstyrt. Men det är det redan nu. Men den iranska militära förmågan är på nedgång. Kommer deras låga fortsatta förmåga att vara tillräcklig för att stänga Hormuzsundet? Då får vi riktigt besvärliga konsekvenser. Är det inte det, men då kommer det vara jobbigt i Mellanöstern. Och det blir nyckelfrågan för börsspanare också och inflationsspanare i det korta eller medellånga perspektivet. Tiden är slut. Det här var väldigt roligt. Tack för att ni kom. Roligt. Ja, men stimulerande och tankeväckande för mig i alla fall. Det var roligt. Ja, intressant kanske, snarare än roligt. Vi har. Ta inte ner hela programmet. Dåligt slut på ett bra program. Inte illa. Allt sammantaget. Vi ses igen imorgon. Då gör vi ett nytt försök till Börslunch. Tack för oss. Från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.